Lektion 1. Färska produkter. Det finns en avdelning i mataffären. Ja. Det är för frukt och grönsaker. De håller dem fräscha längre. Jag älskar hur de visar allt. Det gör shoppingen roligare. Handlar du ofta där? Jag försöker gå varje vecka. Samma här. Färska råvaror är viktigt. Håller med. Det är hälsosammare för oss. Lektion 2. Att ta tåget. Kan jag ta ett tåg till flygplatsen här? Ja, det kan du. Det är precis vid den stationen. Stor. Hur ofta springer det? De kommer var 30:e minut. Perfekt. Vilken tid är nästa? Låt oss kolla schemat. Jag hoppas att jag inte missar det. Du Tack kommer för att klara hjälpen. det. Följ bara skyltarna. Lektion 3. Internationella smaker. Jag håller med. De har ett brett utbud. Ja, det är fantastiskt att se. Vilka internationella ingredienser fångade dig? Jag lade märke till några kryddor från Indien. De är bra för smaken. Jag tror att jag ska prova dem till min curry. Det låter läckert. Några andra planer? Kanske lite italienska örter också. Perfekt val. Italiensk mat är alltid en hit. Lektion 4. Sekretessfrågor. Tja, jag antar att integritet kan vara ett problem. Ja, att ha allt uppkopplat är knepigt. Exakt. Vad tycker du att vi ska göra? Jag tror att vi måste vara försiktiga med vår data. Det är sant. Vi bör använda starka lösenord. Och kanske inte dela för mycket på nätet. Bra idé. Mindre delning innebär mer integritet. Jag mår redan bättre av det. Låt oss fortsätta diskutera detta oftare. Lektion 5. Delade upplevelser. Hur är det med din? Det var gott också. Jag njöt av det. Jag är glad att vi båda klarade det. Ja, det var en rolig upplevelse. Vilken var din favoritdel? Jag älskade musiken. Det var livligt. Musiken satte verkligen stämningen. Absolut. Dansade du? Det gjorde jag. Det var svårt att motstå. Lektion 6. Nätverksmöjligheter. Det här är andra gången jag deltar i den här konferensen och det är en fantastisk möjlighet att träffa nya människor. Ja, nätverkande kan vara så värdefullt, särskilt inom vårt område. Att göra anslutningar kan öppna många dörrar. Exakt. Jag ser alltid fram emot att utbyta idéer och lära av andras erfarenheter. Ja. Det är fascinerande hur olika perspektiv kan inspirera till nya förhållningssätt till vårt arbete. Absolut. Dessutom är det en chans att bygga varaktiga relationer som kan gynna oss i framtiden. Definitivt. Jag tycker att det är viktigt att följa upp människorna vi möter här. Jag håller med. Ett enkelt meddelande kan hålla kontakten vid liv och visa att vi värdesätter deras insikter. Ja. Låt oss göra en plan för att utbyta kontaktinformation med intressanta människor vi träffar. Bra idé. Jag är spänd på att se hur dessa kopplingar kan leda till samarbete längre fram. Lektion 7. Bullerklagomål. Ursäkta mig, det kommer mycket ljud från rummet bredvid oss.
Det är ganska distraherande. Ja, jag hör det också. Det är svårt att fokusera med allt uppståndelse som pågår. Exakt. Jag undrar om vi ska säga något till ledningen om det. Det kan vara en bra idé. Det är viktigt att ha en lugn miljö, särskilt när vi försöker koppla av eller arbeta. Rätt. Jag hoppas att de kan ta itu med bullret så att vi kan njuta av vår vistelse. Ja. Det är viktigt att kommunicera våra bekymmer för att säkerställa en bekväm upplevelse. Jag tycker att det är värt att ta upp. Vi förtjänar att ha en lugn plats. Absolut. Låt oss närma oss receptionen och se om de kan hjälpa till att lösa problemet. Bra plan. Jag föredrar att njuta av vår tid här utan avbrott. Lektion 8. Utforska frihet. Frihet att utforska i din egen takt är en av de bästa delarna med att resa. Absolut. Det låter dig fördjupa dig i nya upplevelser utan att känna dig förhastad. Ja. Jag älskar att kunna vandra och upptäcka gömda pärlor som kanske inte finns i guideböckerna. Exakt. Att ta sig tid kan leda till några av de mest minnesvärda äventyren. Och det är det chansen att interagera med lokalbefolkningen och lära dig om deras kultur. Ja. Dessa spontana ögonblick blir ofta de bästa berättelserna att dela med sig av. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att omfamna resan och njuta av varje ögonblick. Absolut. Låt oss ingå en pakt för att prioritera utforskning på vår nästa resa. Det låter fantastiskt. Här är till framtida äventyr fyllda med frihet och upptäckter. Lektion 9. Jultraditioner. Varje jul lämnar de mjölk och kakor till tomten, vilket är en så härlig tradition. Ja, det är ett magiskt sätt att involvera barn i semesterandan och hålla spänningen vid liv. Exakt. Och väntan på jultomtens ankomst gör julmorgonen ännu mer speciell. Det gör det verkligen. Jag minns att jag vaknade tidigt, ivrig efter att se om tomten hade njutit av godsakerna. Rätt. Och glädjen att öppna presenter ökar spänningen i festligheterna. Ja. Det är en perfekt blandning av tradition och spänning som skapar bestående minnen för familjer. Och det lär barn glädjen att ge när de deltar i förberedelserna inför tomtens besök. Absolut. Dessa små ögonblick blir omhuldade berättelser som familjer delar i generationer. Det är underbart hur så enkla traditioner kan innehålla så mycket mening och värme. Lektion 10. Snygga tillbehör. Jag älskar hur ett snyggt bälte kan fullända mina outfits. Det är otroligt hur en liten accessoar kan lyfta en hel look. Absolut. Ett bra bälte ger inte bara stil utan definierar också din silhuett, vilket gör att du ser polerad ut. Exakt. Det kan förvandla en enkel outfit till något skikt och sammansatt. Och det är också mångsidigt. Du kan klä den upp eller ner beroende på tillfälle. Rätt. Ett välvalt bälte kan få även de mest grundläggande kläderna att kännas speciella. Ja. Det handlar om att hitta den rätta balansen mellan funktionalitet och stil. Och bälten finns i så många stilar och färger som erbjuder oändliga möjligheter till personligt uttryck. Definitivt. Det är ett roligt sätt att visa upp din personlighet och modekänsla.
Dessutom är självförtroendeökningen du får av att bära något som får dig att må bra ovärderlig. Lektion 11. Naturliga recept. Ja, jag har faktiskt experimenterat med några naturliga recept på sistone, och det har varit en så givande upplevelse. Det låter spännande. Vilken typ av recept har du testat? Jag har fokuserat på naturliga hudvårds- och rengöringsprodukter med ingredienser som kokosolja och eteriska oljor. Det är fantastiskt. Det måste vara tillfredsställande att skapa något som är både effektivt och fritt från starka kemikalier. Exakt. Jag älskar att veta exakt vad som ingår i produkterna jag använder, och det känns fantastiskt att vara miljövänlig. Absolut. Dessutom är det ett roligt kreativt utlopp som kombinerar ingredienser för att se vad som fungerar bäst. Ja. Jag gjorde till och med en naturlig ansiktsmask häromdagen, och den fick min hud att kännas föryngrad. Det är imponerande. Jag har alltid velat testa att göra mina egna hudvårdsprodukter men aldrig vetat var jag skulle börja. Det är lättare än du tror. Det finns så många resurser online som guidar dig genom processen steg för steg. Lektion 12. Spännande spel. Det håller saker spännande när alla får en chans att spela sina favoritspel under våra spelkvällar. Ja, det är det som gör det så roligt. Det är roligt att se allas olika smaker och preferenser mötas. Exakt. Vi roterar ofta spel så att alla har möjlighet att visa upp sina favoriter. Och det ger variation och förhindrar att nätterna blir förutsägbara eller tråkiga. Rätt. Dessutom uppmuntrar det livliga diskussioner om strategier och upplevelser relaterade till varje spel. Definitivt. Dessa samtal leder ofta till roliga historier och delade skratt, vilket förstärker den övergripande atmosfären. Ja. Det handlar inte bara om spelen. Det handlar om de kontakter vi bygger genom delade erfarenheter. Absolut. Det är det som gör spelkvällar så speciella, blandningen av tävling och kamratskap. Jag kan inte vänta till nästa matchkväll. Det är alltid veckans höjdpunkt för mig. Lektion 13. Håll dig motiverad. Hur håller du dig motiverad i ditt dagliga liv? Jag tycker att det är utmanande ibland att behålla min drivkraft. Jag sätter upp mål och spårar mina framsteg, vilket hjälper till att hålla mig fokuserad och ansvarig. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att ha specifika mål ger dig något att sträva efter varje dag. Exakt. Jag gillar också att dela upp mina mål i mindre, hanterbara uppgifter för att undvika att känna mig överväldigad. Det är smart. Det måste kännas givande att bocka av de där mindre uppgifterna allt eftersom. Ja. Varje utförd uppgift stärker mitt självförtroende och motiverar mig att fortsätta driva framåt. Jag borde prova den strategin. Det verkar vara ett praktiskt sätt att behålla fart och entusiasm. Absolut. Dessutom, att fira små segrar på vägen gör resan mycket roligare. Jag håller med. Det är de där små stunderna av prestation som håller oss igång, särskilt under tuffa tider. Lektion 14. Möte i Green Valley. Låt oss träffas vid ingången till Green Valley klockan 8:00. Fungerar det för dig? Det låter perfekt. Jag älskar att börja dagen tidigt, speciellt när jag utforskar naturen. Exakt.
Morgonljuset är vackert, och det är den bästa tiden att njuta av den friska luften. Ja. Dessutom är det vanligtvis tystare på morgonen, vilket ger en lugnare upplevelse. Rätt. Jag ser fram emot vår vandring och chansen att komma ikapp medan jag njuter av landskapet. Absolut. Det är ett bra sätt att varva ner och ladda, omgiven av naturens skönhet. Och vi kan ta med snacks för en liten picknick efteråt, vilket gör det ännu roligare. Det är en underbar idé. Jag ska packa lite frukt och smörgåsar att dela med mig av. Perfekt. Jag kan inte vänta på vårt äventyr. Det kommer att bli en fantastisk dag. Lektion 15. Marknadsandelsmöjligheter. De verkar ha det kämpigt och har tappat marknadsandelar nyligen. Det är en perfekt timing för oss att då dra nytta av den här situationen. Ja, det är det verkligen. När konkurrenterna vacklar öppnar det dörrar för andra att kliva in och fylla luckan. Exakt. Vi måste se till att vår marknadsföringsstrategi lyfter fram våra styrkor och tilltalar deras tidigare kunder. Absolut. Det är viktigt att förmedla hur vi kan möta deras behov bättre än vad konkurrenterna har. Rätt. Detta kan vara vår chans att etablera en starkare närvaro på marknaden och attrahera nya kunder. Ja, och vi bör också överväga hur vi ska behålla dessa nya kunder när vi väl attraherar dem. Det är en bra poäng. Att bygga lojalitet kommer att vara nyckeln till att säkerställa vår långsiktiga framgång. Definitivt. Vi kan implementera strategier som håller kunderna engagerade och nöjda med våra erbjudanden. Jag är exalterad över den potentiella tillväxten som denna situation ger oss. Lektion 16. Borgs inverkan på tennis. Borgs karriär var en katalysator för svenska tennisspelare och inspirerade många som följde i hans fotspår. Ja, han satte verkligen standarden för excellens och beslutsamhet, vilket gjorde tennis till en populär sport i Sverige. Exakt. De som såg upp till honom ansåg honom vara en hjälte, och hans inverkan är fortfarande märkbar idag. Det är imponerande hur en idrottare kan påverka en hel generation och forma framtiden för en sport. Rätt. Hans engagemang och framgång motiverade många unga spelare att fullfölja sina drömmar inom tennis. Absolut. Och hans unika spelstil gav sporten spänning och lockade fler fans. Ja, han tog med en nivå av karisma och skicklighet som höjde tennisens profil globalt. Definitivt. Det är en påminnelse om hur sport kan förena människor och inspirera framtida talanger. Jag tror att hans arv kommer att fortsätta att inspirera blivande idrottare i många år framöver. Lektion 17. Tips för att resa. Ett bra tips är att undvika koffein och alkohol på flyget. Det kan verkligen göra skillnad i hur du mår under långa flygresor. Ja, jag håller helt med. Att hålla sig hydrerad med vatten är så mycket bättre för din kropp när du reser. Exakt. Koffein kan leda till uttorkning, och alkohol kan störa dina sömnmönster, vilket gör att du känner dig ännu tröttare. Rätt. Det är viktigt att du kommer fram till din destination och känner dig utvilad och redo att utforska, inte sur och trög. Ja. Jag har lärt mig att små förändringar i mina resvanor avsevärt kan förbättra min totala upplevelse. Absolut. Dessutom kan det hjälpa att äta lättare mellan mål och hålla sig aktiv under flygningen. Håller med.
Enkla sträckor eller att gå runt i kabinen kan hålla ditt blod flödande och din energi uppe. Definitivt. Jag ska ha det i åtanke för min nästa resa. Allt handlar om att komma fram och känna sig som bäst. Ja. Låt oss dela med oss av fler tips när vi reser. Det hjälper oss båda att få ut det mesta av våra resor. Lektion 18. Everglades ekosystem. Everglades är fascinerande våtmarker där högt gräs och trädklasar växer, vilket skapar ett unikt ekosystem. Ja, och det är otroligt hur mångskiftande djurlivet är i det området, som stöder ett rikt utbud av växter och djur. Exakt. En del av dessa träsk har dock dränerats för utveckling, vilket utgör ett betydande hot mot ekosystemet. Absolut. Det är hjärtskärande att se hur mänsklig aktivitet kan störa en sådan livsviktig miljö. Rätt. Bevarandeinsatser är avgörande för att skydda det som finns kvar och återställa den naturliga balansen. Ja, och att utbilda människor om vikten av Everglades kan inspirera till handling och stöd för bevarande. Definitivt. Ju mer vi förstår, desto mer kan vi förespråka hållbara metoder. Och det är viktigt för framtida generationer att uppleva skönheten och den biologiska mångfalden i Everglades. Jag håller med. Låt oss planera ett besök för att bevittna dess skönhet och lära oss mer om dess betydelse. Lektion 19. Perfekt väderupplevelse. Ja, det är härligt. Jag tycker om den här typen av väder. Inte för varmt eller kallt, bara perfekt för utomhusaktiviteter. Absolut. De milda temperaturerna gör den idealisk för picknick, promenader eller bara koppla av ute med en god bok. Exakt. Det är den typen av väder som inbjuder dig att spendera mer tid i naturen och uppskatta skönheten runt dig. Ja. Och jag älskar hur det uppmuntrar människor att samlas utomhus, oavsett om det är för sport eller sociala evenemang. Rätt. Det skapar en så livlig atmosfär när alla är ute och njuter av dagen. Definitivt. Dessutom kan den friska luften verkligen öka ditt humör och energinivåer. Säkert. Jag känner mig mer levande och ansluten till världen när vädret är precis lagom. Ja. Det är en påminnelse om att omfamna de perfekta ögonblicken och göra det bästa av dem. Jag kunde inte hålla med mer. Här ska vi njuta av varje härlig dag som kommer till oss. Lektion 20. Regn och fotografi. Jag hörde att Jane ville ta bilder av blommorna, men tyvärr gjorde regnet hennes kamera blöt. Vad tråkigt. Ja, det är en sån besvikelse. Att fånga blommornas skönhet är alltid en underbar idé, speciellt efter ett regn. Exakt. Färgerna kan vara så levande och dropparna ger en magisk touch till fotorna. Ja. Det är synd att vädret inte samarbetade, men förhoppningsvis får hon en ny chans snart. Rätt. Naturen har ett sätt att överraska oss, och ibland händer de bästa bilderna oväntat. Absolut. Dessutom kan regniga dagar också skapa unika ljusförhållanden som förbättrar fotograferingen. Ja. Det påminner oss om att varje situation kan ha sin egen skönhet, även om det inte går som planerat. Exakt. Jag är säker på att Jane kommer att få sin tid att lysa med sina fotografiska färdigheter. Ja. Låt oss hoppas på bättre väder nästa gång, så att de kan fånga de vackra ögonblicken. Lektion 21. Minnen av persikor.
Du vet, det är inte det faktum att jag brukade få många mogna, välsmakande persikor som jag minns bäst. Det är den tid jag brukade tillbringa med min familj under persikosäsongen som verkligen sticker ut. Det låter underbart. Dessa ögonblick måste ha varit fyllda av skratt och glädje, skapa minnen som varar livet ut. Exakt. Vi spenderade timmar på att plocka persikor tillsammans, njöt av solen och den söta doften av fruktträdgården. Det är fantastiskt hur sådana enkla aktiviteter kan skapa djupa kopplingar och lämna ett bestående intryck. Ja, och smaken av dessa persikor, färska från trädet, var alltid en härlig belöning för vårt hårda arbete. Jag kan tänka mig. Det är blandningen av hårt arbete och njutning som gör dessa minnen så speciella. Absolut. Även nu, när jag smakar en persika, påminns jag om de där soliga dagarna och kärleken vi delade. Det är vackert hur mat och familj flätas samman och skapar upplevelser som ger näring åt både kropp och själ. Ja. De stunderna lärde mig värdet av samhörighet och glädjen i delade upplevelser. Lektion 22. Reseförslag. Så vad föreslår du då? Ska jag tillbringa mer tid i färre länder under mina resor för att verkligen insupa kulturen? Ja, det låter som en bra plan. Att spendera mer tid på färre platser gör att du kan dyka djupare in i den lokala kulturen och få kontakt med människor. Exakt. Att rusa genom flera länder innebär ofta att man går miste om de rika upplevelser som kommer med att verkligen förstå en plats. Rätt. Genom att fördjupa dig i en kultur kan du upptäcka dolda pärlor som du inte skulle hitta i en turistguide. Och du kan bygga genuina relationer med lokalbefolkningen, vilket ofta leder till oförglömliga upplevelser. Absolut. Dessa kopplingar kan ge insikter och berättelser som berikar din reseupplevelse oöverträffat. Dessutom ger det dig chansen att lära dig språket och sederna, vilket gör dina resor ännu mer meningsfulla. Ja. Att förstå lokala traditioner kan öka din uppskattning för platsen och dess människor. Jag är övertygad. Jag tror att jag kommer att fokusera på färre länder och verkligen omfamna resan. Lektion 23. Tvivlar bland jurymedlemmar. Det är intressant hur någon kunde insinuera vissa tvivel bland jurymedlemmarna under rättegången. Ja, den strategin kan vara ganska kraftfull för att påverka resultatet av ett ärende. Det är fascinerande hur några planterade tvivel kan påverka åsikter. Exakt. Försvarsadvokaterna måste ha varit mycket skickliga för att skapa den nivån av osäkerhet. Absolut. Det är en påminnelse om hur den juridiska processen ofta beror på uppfattning snarare än bara fakta. Och det väcker frågor om rättssystemets integritet när tvivel så lätt kan införas. Verkligen. Det lyfter fram vikten av noggranna utredningar och att presentera tydliga bevis. Rätt. Jurymedlemmar måste känna sig säkra på sina beslut, och alla tvivel kan leda till oväntade domar. Ja, och det är avgörande för båda sidor att presentera sina fall på ett övertygande sätt för att undvika tvetydigheter. Det är en komplex dans av övertalning och sanning, där insatserna är otroligt höga. Lektion 24. Lojalister och deras lojalitet. Dessa människor kallades lojalister eftersom de var lojala mot kungen under historiens tumultartade tider. Ja, det är fascinerande hur lojalitet kan forma identiteter och allianser, särskilt i perioder av konflikter.
Exakt. Deras engagemang för kronan ställde dem ofta i strid med andra som sökte självständighet. Det är en komplex dynamik, där lojalitet kan leda till både ära och konflikt, beroende på ens perspektiv. Rätt. Många lojalister mötte utmaningar och svårigheter på grund av sin lojalitet, som ofta förbises i historien. Absolut. Det är viktigt att komma ihåg att historien är fylld med olika synpunkter och upplevelser. Ja, och att förstå orsakerna bakom deras lojalitet kan ge värdefulla insikter i det förflutna. Definitivt. Det är en påminnelse om hur personliga övertygelser och värderingar påverkar beslut under kritiska ögonblick. Lojalisters berättelser ger djup till vår förståelse av komplexiteten i lojalitet och patriotism. Lektion 25. Samtal och långsiktiga fördelar. Jag har funderat på hur konversationer kan vara mer fördelaktiga i det långa loppet jämfört med andra former av kommunikation. Ja, att engagera sig i meningsfulla samtal möjliggör djupare kopplingar och förståelse mellan människor. Exakt. Dessa interaktioner leder ofta till delade insikter och idéer som kan berika våra liv. Och de främjar förtroende och samarbete, vilket är avgörande för att bygga starka relationer. Rätt. Det är genom samtal som vi navigerar i skillnader och hittar en gemensam grund. Absolut. Det är en färdighet som avsevärt kan påverka både personliga och professionella relationer. Jag håller med. Slutligen, bör vi utbyta idéer oftare för att öka vår förståelse för varandra. Ja, det skulle vara ett fantastiskt tillvägagångssätt. Regelbundna utbyten kan fördjupa våra insikter och stärka vårt band. Jag ser fram emot det. Samtal är en väg till tillväxt och anslutning som vi inte bör ta för givet. Lektion 26. Ägare och spelarrörelse. Har du hört talas om hur tidigare ägare arbetat eller samarbetat för att begränsa rörelserna för spelare i professionella idrottsklubbar? Ja, det är en oroande aspekt av sportbranschen som ofta går obemärkt förbi av fansen. Exakt. Sådana metoder kan avsevärt påverka spelarnas karriärer och deras förmåga att hitta möjligheter. Och det väcker etiska frågor om rättvisa och behandlingen av idrottare som handelsvaror. Rätt. Spelare förtjänar friheten att fortsätta sina karriärer utan orättvisa restriktioner från ägare. Absolut. Det är viktigt för idrottsorganisationer att prioritera idrottarnas välbefinnande och rättigheter. Ja, och transparens i dessa affärer är avgörande för att säkerställa rättvisa spelregler för alla inblandade. Definitivt. Fansen uppskattar ofta när spelare har byrån att göra val om sina karriärer. Och det är en påminnelse om att idrottens integritet är beroende av rättvis behandling och rättvisa metoder. Lektion 27. Skatter och styrning. Det är intressant hur kolonisterna styrdes men fortfarande var tvungna att betala skatt till den engelske kungen, vilket skapade en komplex relation. Ja, skatterna användes för att betala för engelska intressen, vilket ofta gjorde att kolonisterna kände sig utnyttjade. Exakt. Det är ett klassiskt exempel på hur styrning ibland kan förbise sina människors behov. Och det väcker viktiga frågor om representation och rättigheter för dem som beskattas. Rätt.
Kolonisterna kände att de förtjänade en röst i hur deras skatter användes, vilket underblåste deras önskan om självständighet. Absolut. Det är ett avgörande ögonblick i historien som belyser vikten av rättvis styrning. Ja, och kampen för representation blev en drivkraft bakom revolutionära känslor. Verkligen. Det är en påminnelse om hur ekonomisk politik kan påverka sociala och politiska rörelser. Och det får en att inse värdet av att ha inflytande över en styrning som påverkar deras liv. Lektion 28. Rensa och organisera. Absolut. Glöm inte att rensa och organisera ditt utrymme också. Det kan göra en enorm skillnad i ditt allmänna välbefinnande. Ja, en städad miljö leder ofta till ett klarare sinne och förbättrad produktivitet. Exakt. När allt har sin plats minskar det stressen och gör att du kan fokusera bättre på dina uppgifter. Och det är otroligt hur mycket lättare du känner dig när du släpper saker som inte längre tjänar dig. Rätt. Att lösa upp kan vara renande och avslöjar ofta saker du inte ens kom ihåg att du hade. Ja. Det är som en nystart som skapar utrymme för nya möjligheter och upplevelser. Absolut. Dessutom kan organisering av ditt utrymme inspirera till kreativitet och motivation i ditt dagliga liv. Definitivt. Det är en positiv cykel där ett rent utrymme leder till ett tydligare tankesätt. Och det uppmuntrar till vanor som främjar ett välordnat liv, både fysiskt och mentalt. Lektion 29. Löneforskning för arbetssökande. Har du någonsin funderat på att undersöka den genomsnittliga lönen för tjänster som liknar den du söker? Ja, det är ett smart drag. Att känna till den genomsnittliga lönen hjälper dig att förhandla fram bättre erbjudanden. Exakt. Du vill inte undervärdera dig själv, men du vill inte heller sikta för högt. Rätt. Att hitta en balans är avgörande för att säkerställa att du kompenseras rättvist för dina färdigheter. Och att förstå marknaden kan ge dig självförtroende under diskussioner med potentiella arbetsgivare. Absolut. Det speglar också din professionalism och beredskap, vilket arbetsgivare uppskattar. Dessutom kan löneforskning hjälpa dig att avgöra om ett jobberbjudande stämmer överens med dina ekonomiska mål. Ja, och det kan styra din beslutsprocess, särskilt om du har konkurrerande erbjudanden. I slutändan är det mer sannolikt att informerade kandidater får positioner som matchar deras förväntningar. Lektion 30. Körning för änkor. Har du märkt hur några änkor i vårt samhälle kämpar med transporter? Ja, det är hjärtskärande. Många av dem kör inte bil, vilket gör det utmanande för dem att ta sig fram. Exakt. Min far har tagit på sig att hjälpa till genom att köra dem till möten och ärenden. Det är otroligt snällt av honom. Den visar hur små snälla handlingar kan göra en betydande skillnad i någons liv. Absolut. Många av dessa kvinnor känner sig isolerade och att ha någon att lita på kan hjälpa till att lindra den ensamheten. Ja, det handlar inte bara om transport. Det handlar också om sällskap och stöd. Och det är en påminnelse om vikten av gemenskap och att se upp för varandra. Definitivt. Enkla gester kan ha en djupgående inverkan på dem som går igenom tuffa tider. Det inspirerar mig att fundera över hur jag kan bidra till att hjälpa andra i liknande situationer.
Lektion 31. Rutin för balanserad träning. Har du funderat på hur viktigt det är att balansera konditionsträning och styrketräning i din konditionsrutin? Ja, det är viktigt. Båda aspekterna bidrar till övergripande hälsa och välbefinnande på olika sätt. Exakt. Konditionsträning hjälper till att förbättra kardiovaskulär hälsa, medan styrketräning bygger muskler och ökar ämnesomsättningen. Och att införliva båda kan förhindra träningsmontoni och hålla saker fräscha och spännande. Rätt. Det låter dig också rikta in dig på olika träningsmål, oavsett om det är viktminskning eller muskelökning. Dessutom kan en väl avrundad rutin förbättra din fysiska prestation i dagliga aktiviteter. Absolut. Allt handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig och att behålla konsistensen. Ja, och att lyssna på din kropp är avgörande för att utveckla en rutin som passar dina behov. I slutändan leder ett balanserat tillvägagångssätt till bättre resultat och en hälsosammare livsstil. Lektion 32. Bibliotekshjälp för synskadade. Har du hört talas om kvinnan som kämpar för att se bra och behöver hjälp med att komma åt böcker? Ja, det är inspirerande hur människor i vårt samhälle samlas för att hjälpa henne. Exakt. Min pappa hjälper henne genom att ha band med böcker från biblioteket, så att hon kan lyssna på dem. Det är en så omtänksam gest. Det illustrerar kraften i vänlighet och stöd för att övervinna utmaningar. Absolut. Tillgång till litteratur är så viktigt, och tekniken har gjort det lättare för alla att njuta av böcker. Ja, och det är avgörande att se till att de med synnedsättning har samma möjligheter att uppleva berättelser. Rätt. Allt handlar om inkludering och att hitta sätt att anpassa resurser för allas behov. Definitivt. Och det fungerar som en påminnelse om hur vi alla kan bidra till att göra världen mer tillgänglig. Bra sagt. Att stödja varandra berikar vårt samhälle och främjar empati och förståelse. Lektion 33. Ansträngningsglädje. Har du någonsin upplevt den rena glädje som kommer från både fysisk och mental ansträngning? Det är verkligen något vackert när du tänjer på dina gränser och upptäcker vad du kan. Ja, absolut. Den där känslan av prestation efter ett hårt träningspass eller ett utmanande projekt kan vara otroligt tillfredsställande. Det är som en belöning för allt hårt arbete du lägger ner. Exakt. Det är intressant hur den ansträngningen inte bara stärker våra kroppar utan också skärper våra sinnen. När du ägnar dig åt något utmanande växer du på så många sätt. Definitivt. Och jag tror att det finns en djup respekt för de universella etiska principerna som styr våra handlingar. Att anstränga sig är ofta knutet till värderingar som engagemang och uthållighet. Bra sagt. När vi respekterar dessa principer skapar vi en positiv cirkel av motivation och inspiration, inte bara för oss själva utan också för andra. Ja, och det visar att hårt arbete kan leda till meningsfulla prestationer, främja en känsla av gemenskap och ett gemensamt syfte. Absolut. Det är häpnadsväckande hur glädjen som härrör från ansträngning kan strömma ut och uppmuntra andra att också sträva efter sitt bästa. Exakt. Oavsett om det är inom sport, akademiker eller personliga projekt, kan glädje smitta och skapa en miljö där alla trivs. Det är en kraftfull påminnelse om att våra ansträngningar, hur små de än är, bidrar till något som är större än vi själva.
Lektion 34. Undervisning i tal i Boston. Hörde du om den nya jobbmöjligheten som öppnade sig i Boston? Det är fascinerande hur Alexander hittade en position som lärare där. Ja, det gjorde jag. Det är intressant hur ibland möjligheter uppstår långt hemifrån, men de kan leda till otroliga upplevelser. Exakt. Även om han fann framgång i Boston, verkar det som om han fortfarande har en stark koppling till sina rötter och återvänder ofta till Brantford. Det är en viktig aspekt, eller hur? Att balansera nya möjligheter och samtidigt behålla banden till vad du kom ifrån kan vara ganska berikande. Absolut. Det återspeglar ett engagemang för både personlig tillväxt och gemenskap. Att undervisa i tal är ett meningsfullt sätt att dela kunskap och stärka andra. Ja, och att vara i en levande stad som Boston måste ge honom en mängd upplevelser och olika perspektiv. Rätt. Det är en smältdegel av idéer som bara kan förbättra hans undervisning och vidga hans horisonter. Att återvända till Brantford måste dessutom ge en känsla av nostalgi och en påminnelse om hans resa. Det är som att bära en bit hem vart du än går. Exakt. Dessa upplevelser formar oss och att dela dem med andra kan inspirera och motivera. Lektion 35. Hållbart och roligt. Har du märkt hur hållbarhet faktiskt kan vara både roligt och givande? Det är uppfriskande att se fler människor anamma denna idom i sina dagliga liv. Absolut. Det är fantastiskt att ge nytt liv till gamla föremål genom kreativa eller återvinningsprojekt. Det gör att hållbarhet känns spännande. Ja, och när du ägnar dig åt aktiviteter som trädgårdsarbete eller matlagning med lokala råvaror, blir det en glädjefylld upplevelse. Exakt. Du bidrar inte bara till miljön, utan du njuter också av processen, vilket är det som gör den givande. Det är som att hitta den perfekta balansen mellan ansvar och njutning. Att delta i miljövänliga metoder kan också föra människor samman. Definitivt. Gemenskapsevenemang fokuserade på hållbarhet främjar ofta kontakter och inspirerar andra att vara med. Och dessa delade upplevelser kan skapa bestående minnen samtidigt som de främjar en större sak. Ja. Det är en win-win situation där du kan må bra med dina val och ha kul samtidigt. Exakt. Genom att göra hållbarhet roligt kan vi uppmuntra fler människor att ta till sig dessa metoder i sina liv. Lektion 36. Nätverksstrategier. Nämnde de några specifika nätverksstrategier under workshopen? Jag är nyfiken på vilka metoder som är effektiva nu för tiden. Ja, de diskuterade vikten av att använda sociala medier som ett kraftfullt verktyg för nätverkande. Det är otroligt hur uppkopplade vi kan vara med bara några få klick. Absolut. Plattformar som LinkedIn tillåter oss att nå ut till proffs inom olika branscher och bygga meningsfulla kontakter. Exakt. Det handlar om att presentera sig själv på ett autentiskt sätt och engagera sig i andra på ett genuint sätt. Och att delta i onlineforum eller grupper relaterade till dina intressen kan också öppna dörrar till nya möjligheter. Ja, de plattformarna skapar utrymmen för samarbete och kunskapsdelning, vilket kan vara ovärderligt. Det är fascinerande hur digitalt nätverk har förändrat traditionella metoder, vilket gör det lättare att få kontakt med likasinnade. Definitivt.
Och även om nätverkande online är avgörande, har det fortfarande ett betydande värde att delta i personliga evenemang för att bygga starka relationer. Rätt. Kombinationen av båda strategierna kan skapa en väl avrundad nätverksstrategi som maximerar din räckvidd. Lektion 37. Resa runt i landet. När du reser runt i landet, har du upptäckt att kollektivtrafik är det bästa alternativet. Det kan verkligen förhöja upplevelsen. Jag håller helt med. Genom att använda kollektivtrafiken kan du se sevärdheterna på ett mer autentiskt sätt samtidigt som du får kontakt med lokalbefolkningen. Exakt. Det är ett bra sätt att fördjupa dig i kulturen och få en känsla för vardagen på olika platser. Dessutom leder det ofta till oväntade äventyr och minnesvärda möten som du inte skulle ha om du körde överallt. Absolut. Att anlita en guide kan också ge värdefulla insikter i historien och betydelsen av de platser du besöker. Ja, att ha en kunnig guide kan förändra din förståelse av en plats, vilket gör upplevelsen rikare och mer meningsfull. Rätt. Det handlar om att utforska med ett öppet sinne och en känsla av nyfikenhet. Exakt. Varje resa blir en unik berättelse, fylld med upptäckter och upplevelser som formar ditt perspektiv. Och dessa berättelser är det som gör resor verkligt givande och skapar kontakter som varar livet ut. Lektion 38. Spara på drycker. Har du någonsin tänkt på hur du kan spara pengar på drycker samtidigt som du njuter av dina drinkar? Absolut. Ett av de enklaste sätten är att dricka vatten istället för att köpa sötläsk eller juice. Det är hälsosammare och budgetvänligt. Exakt. Vatten är viktigt för våra kroppar och det förbises ofta som ett primärt val. Dessutom är det gratis på de flesta ställen. Ja. Att bära en återanvändbar vattenflaska sparar inte bara pengar utan minskar också plastavfallet, vilket är en vinst för miljön. Det är en bra poäng. Det är otroligt hur små förändringar kan leda till betydande besparingar över tid. Definitivt. Och när du är ute kan det vara ett smart val att be om vatten istället för andra drycker. Rätt. Dessutom kan du alltid lägga till en skiva citron eller gurka i vattnet för en uppfriskande twist. Absolut. Det handlar om att vara kreativ med dina val samtidigt som du håller din budget i schack. Och dessa enkla vanor kan verkligen lägga sig, så att du kan fördela pengar till andra trevliga upplevelser. Lektion 39. Minnesvärda möten med lokalbefolkningen. Har du haft några minnesvärda möten med lokalbefolkningen under dina resor? Jag tror att de upplevelserna ofta gör resan oförglömlig. Ja, i Italien träffade jag en familj som bjöd in mig till sitt hem på middag. Och det var en så varm och välkomnande upplevelse. Det låter otroligt. Att dela en måltid med lokalbefolkningen ger en så djup inblick i deras kultur och traditioner. Absolut. Det är fantastiskt hur mat kan föra människor samman och skapa bestående band. Och att höra deras berättelser om regionen gjorde att mitt besök kändes så mycket mer personligt och berikande. Ja. Dessa äkta interaktioner leder ofta till de mest omhuldade minnen från våra resor. Exakt. Det är en påminnelse om att de bästa upplevelserna ofta kommer från att gå utanför våra komfortzoner. Säkert. Att få kontakt med lokalbefolkningen gör att vi kan se destinationer genom deras ögon,
vilket gör resan ännu mer meningsfull. Och dessa möten belyser vikten av gemenskap och delade erfarenheter som överskrider språkliga och kulturella barriärer. Lektion 40. Service inom hotellbranschen. Har du någonsin funderat på vilka olika roller man kan ta i hotellbranschen? Det är fascinerande hur många alternativ det finns för att göra skillnad. Ja, du kan vara kock och skapa tjusiga måltider för gäster, vilket är ett så givande sätt att dela din passion för mat. Exakt. Kulinariska färdigheter kan verkligen lysa i den miljön, och det är något speciellt med att göra människor glada genom vad de äter. Och det handlar inte bara om maten. Hela matupplevelsen kan lämna ett bestående intryck på gästerna. Absolut. Service på hotell handlar om att skapa minnesvärda ögonblick, och varje roll bidrar till den upplevelsen. Ja, och även roller som concierge eller receptionspersonal spelar en avgörande roll för att säkerställa att gästerna känner sig välkomna och uppskattade. Rätt. Det handlar om lagarbete, där varje individs ansträngning ökar besökarnas övergripande tillfredsställelse. Och besöksnäringen är unik genom att den låter dig få kontakt med människor från alla samhällsskikt och skapa en levande atmosfär. Exakt. Det är ett dynamiskt område där passion och engagemang kan förvandla en vanlig vistelse till något extraordinärt. Lektion 41. Arbetare vid Hoover Dam. Har du någonsin tänkt på arbetarna som bär material upp och ner inne i Hoover Dam? Deras ansträngningar var avgörande för att bygga en så massiv struktur. Ja, det är fascinerande att tänka på hur vattnet som backas upp av dammen bildar lekmid, som tjänar så många syften idag. Exakt. Dammen ger inte bara vattenkraft utan reglerar också vattenförsörjningen för miljoner. Och dessa arbetare spelade en viktig roll för att göra allt detta möjligt, genom att uthärda tuffa förhållanden för att slutföra projektet. Det belyser verkligen vikten av lagarbete och engagemang för att uppnå monumentala uppgifter. Absolut. Hoover Dam är ett bevis på mänsklig uppfinningsrikedom och hårt arbete, och det står som ett arv från denna ansträngning. Rätt. Och det är fantastiskt att tänka på vilken inverkan det har haft på de omgivande samhällena och miljön. Ja, och att förstå historien bakom sådana strukturer ger oss en större uppskattning för deras betydelse. Det är en påminnelse om att varje projekt, oavsett hur stort eller litet det är, förlitar sig på engagemanget hos individer som arbetar tillsammans. Lektion 42. Hushållssysslor och ansvar. Har du någonsin tänkt på hur mycket arbete som går åt till att hålla ett hushåll igång? Till exempel tvättar min mamma alla våra kläder och ibland stryker de dem om de behöver det. Ja, det är otroligt hur mycket ansträngning som går åt till de vardagliga uppgifterna som ofta går obemärkt förbi. Det är verkligen ett kärleksarbete. Exakt. Min mamma säger alltid att det inte finns tillräckligt med timmar på dygnet för att få allt gjort, men hon lyckas hålla ordning på allt. Det är imponerande. Det visar verkligen det engagemang och det ansvar som följer med att sköta ett hushåll. Absolut. Och det är viktigt att inse det hårda arbete som krävs för att underhålla ett hem, eftersom det skapar en bekväm miljö för alla. Ja, och att dela dessa ansvarsområden kan lätta på bördan och främja lagarbete inom familjen. Rätt.
Det är en värdefull lektion i samarbete och förståelse av andras ansträngningar. Definitivt. När alla ställer upp gör det inte bara uppgifterna lättare utan stärker också familjebanden. Det är en påminnelse om att känna igen och uppskatta ansträngningen bakom vardagliga sysslor leder till ett mer harmoniskt hem. Lektion 43. Game Night Fun. Du vet, brädspelskvällar är alltid kul med vänner. Tycker du inte? Det är något speciellt med att samlas runt ett bord och dyka in i ett spel tillsammans. Absolut. Spänningen i konkurrensen och skratten som fyller rummet skapar en så levande atmosfär. Det är ett perfekt sätt att varva ner efter en lång vecka. Exakt. Dessutom finns det alltid ett spel som alla verkligen brinner för, vilket gör saker ännu mer underhållande. Ja. Och oavsett om det är strategispel eller sällskapsspel ger var och en sin egen unika smak till kvällen. Det är fantastiskt hur spel kan väcka samtal och kamratskap. Rätt. Jag älskar hur de uppmuntrar till interaktion och ibland till och med vänliga skämt, vilket bidrar till det roliga. Definitivt. Och även när någon förlorar är upplevelsen ofta fylld av fantastiska minnen och roliga ögonblick. Exakt. Det handlar inte bara om att vinna. Det handlar om att njuta av varandras sällskap och ha det bra. Och mellanmålen. Du kan inte glömma snacks som följer med spelkvällar, som gör allt ännu bättre. Ja. En bra blandning av godsaker kan förbättra upplevelsen och hålla alla energiska inför nästa omgång. Lektion 44. Dickens som talare. Visste du att Dickens var känd som en offentlig talare? Stora folkmassor samlades bara för att höra hans fängslande röst och berättande. Ja, det är fascinerande hur han kunde dra en sådan enorm publik, fängslade med sina ord och dramatiska stil. Exakt. Hans förmåga att väcka karaktärer till liv genom sina uppläsningar gjorde upplevelsen oförglömlig för hans lyssnare. Och det är imponerande hur han lyckades engagera människor inte bara med sitt författarskap utan också genom liveframträdanden. Rätt. Dickens hade en unik talang för att få kontakt med sin publik, vilket fick varje person att känna att de var en del av historien. Ja, och det talar mycket om kraften i berättande som ett sätt att kommunicera och ansluta. Absolut. Hans offentliga tal underhöll inte bara utan inspirerade också många att tänka kritiskt kring hans tids sociala frågor. Och det är intressant att se hur hans karisma och passion för hans arbete översattes till hans offentliga personlighet. Ja. Han var inte bara en författare. Han var en social kommentator som använde sin plattform för att öka medvetenheten om viktiga frågor. Lektion 45. Regeringens förtroende. Har du hört talas om de nyligen gjorda förklaringarna för att registrera godkännandet av de åtgärder som vidtagits av den nya regeringen? Det är viktigt för det politiska landskapet. Ja, jag tycker att det är fascinerande hur viktigt det är för regeringar att uttrycka förtroende för sina handlingar, särskilt under övergångsperioder. Exakt. Sådana förklaringar kan ingjuta en känsla av stabilitet och trygghet bland medborgarna, vilket är avgörande för allmänhetens förtroende. Definitivt. Det visar ett engagemang för transparens och ansvarsskyldighet, vilket kan bidra till att stärka relationen mellan regeringen och folket. Och det är intressant att se hur dessa uttalanden kan påverka allmänhetens uppfattning och påverka framtida politik. Ja.
När en regering öppet kommunicerar sitt förtroende kan den uppmuntra medborgarna att engagera sig mer aktivt i medborgerliga frågor. Rätt. Det är en påminnelse om att effektiv styrning inte bara handlar om policyer utan också om hur dessa policyer kommuniceras. Exakt. Stark kommunikation kan leda till ett mer informerat och involverat medborgare, vilket är avgörande för en sund demokrati. Och i tider av osäkerhet kan sådana uttalanden fungera som en ledstjärna för hopp, som vägleder människor genom utmaningar. Lektion 46. Ishockeykul. När isen är tillräckligt hård tar jag och mina vänner skridskorna och ger oss ut för att spela hockey. Det är så spännande att gå på isen. Det låter så kul. Det finns inget som liknar känslan av att glida på is och spänningen i ett spel. Exakt. Kamratskapet bland vänner gör det ännu bättre, speciellt när ni alla arbetar tillsammans som ett team. Ja. Och jag älskar hur att spela hockey utomhus ger en helt ny nivå av njutning, med den friska luften och de naturliga omgivningarna. Absolut. Det skapar en så levande atmosfär, och ljudet av skridskor på is är musik i mina öron. Dessutom är det ett bra sätt att hålla sig aktiv under de kallare månaderna och hålla både din kropp och själ fyllda. Rätt. Och dessa stunder av vänlig konkurrens leder ofta till skratt och oförglömliga minnen. Ja. Det är fantastiskt hur ett enkelt spel kan föra människor samman och skapa bestående band. Och spänningen att göra mål eller göra ett fantastiskt spel är bara körsbäret på toppen. Lektion 47. European Disruption. Det är chockerande att tänka på hur desperat människor behövde hålla sig vid liv i många fall, särskilt under de europeiska störningarna. Ja, och hur européer förstörde handels- och sociala system som hade funnits i århundraden är en stark påminnelse om koloniseringens inverkan. Exakt. Dessa handlingar hade förödande effekter på lokala samhällen och avvecklade deras etablerade sätt att leva. Ja, och det är hjärtskärande att se hur hela kulturer påverkades, vilket ofta leder till långvariga konsekvenser. Rätt. Det är avgörande att erkänna motståndskraften hos de samhällen som har kämpat för att bevara sin identitet trots sådana utmaningar. Definitivt. Att förstå denna historia gör att vi kan uppskatta komplexiteten i moderna samhällen idag. Och det betonar vikten av att respektera kulturarvet och erkänna värdet av olika system. Ja. Det är en kraftfull lektion i hur sammankopplade vår historia är och behovet av empati i våra globala interaktioner. Absolut. Genom att lära av det förflutna kan vi sträva efter en mer rättvis framtid för alla. Lektion 48. Ny lagledare. Vilken är din nya position? Jag hörde att du nyligen fick en befordran. Jag är nu en teamledare och jag är så exalterad över möjligheten att vägleda mina kollegor och bidra till våra projekt. Det är fantastiskt. Att vara en lagledare måste komma med sina egna utmaningar, men det låter samtidigt givande. Absolut. Jag ser fram emot att främja samarbete och uppmuntra alla att dela med sig av sina idéer och styrkor. Ja. Det handlar om att skapa en inkluderande miljö där alla känner sig uppskattade och motiverade att bidra. Exakt. Jag tror att när teammedlemmar känner sig stöttade,
ökar det kreativiteten och produktiviteten. Rätt. Och ditt ledarskap kan verkligen inspirera andra att växa och utveckla sina färdigheter. Ja. Jag är engagerad i att föregå med gott exempel och finnas där för mitt team genom utmaningar och framgångar. Det är andan. Jag tvivlar inte på att du kommer att utmärka dig i den här rollen och göra en positiv inverkan. Lektion 49. Ser fram emot varmt väder. Samma här. Jag kan inte vänta tills det varmare vädret kommer. Det känns som vintern har varat för evigt. Ja. Det är något uppiggande med vårens ankomst, med alla blommande blommor och längre dagar. Exakt. Det öppnar upp så många möjligheter för utomhusaktiviteter, som vandring och picknick. Och glöm inte alla roliga evenemang och festivaler som kommer med varmare väder. Rätt. Jag älskar hur samhällen blir levande under den här tiden, för att människor samlas för att fira. Ja. Det är en fantastisk chans att njuta av naturen och umgås med vänner och familj. Absolut. Dessutom kan solskenet verkligen höja ditt humör och energinivåer. Ja. Jag känner mig alltid mer motiverad och inspirerad när det är fint väder. Samma här. Nu hoppas vi på en tidig vår som ger värme och glädje. Lektion 50. Barndomsminnen och musik. När jag var liten fick jag mig att gråta ibland av att lyssna på trevlig musik. Det var en så stark känslomässig upplevelse. Ja, musik har ett sätt att beröra våra hjärtan och framkalla djupa känslor som ord ofta inte kan uttrycka. Exakt. Vissa melodier kan föra dig tillbaka till specifika ögonblick i ditt liv, vilket ger livfulla minnen. Ja. Det är fascinerande hur musik kan koppla oss till våra känslor och till och med läka oss i svåra tider. Rätt. Jag minns att jag kände mig så rörd av låtarna som resonerade med mina upplevelser, särskilt under utmanande stunder. Absolut. Det är som ett soundtrack till våra liv, som guidar oss genom upp- och nedgångar. Och dessa känslomässiga reaktioner kan vara otroligt välgörande och hjälpa oss att bearbeta våra känslor. Ja. Det är en vacker påminnelse om musikens universella språk och dess inverkan på våra liv. Exakt. Jag tror att det är viktigt att omfamna dessa känslor och låta musik vara en del av vår helande resa.